Agneta Sjödin bryter tystnaden om Casper Jeinbrink, talar ut om kollegan inför Bingolotto sommarkväll. Agneta Sjödin och Casper Jeinbrink har två somrar i rad lett Bingolotto sommarkväll. Med bara veckor kvar till premiären berättar hon vad hon egentligen tycker om sin kollega Casper Jeinbrink. När man pratar om svenska programledare genom tiderna är det ett namn som är självklart att nämna. Ja, Agneta Sjödin såklart. Genom åren har hon programlett en rad olika program och synts till i flera olika tv-sammanhang. Hon har programlett allt från Gladiatorerna till Agnes. Programmet kommer att ha premiär den 2 juli 2023. Agnetas ärliga ord om Casper Jeinbrink. Den senaste veckan har Agneta Sjödin varit och spelat in Fångarna på fortet tillsammans med programledarkollegan Gunde Svan och alla deltagare. En av årets medverkande är Casper Jeinbrink och i ett inlägg på Instagram delar Agneta Sjödin med sig av känslorna inför programledarkollegan Casper. Casper Jeinbrink var med sista inspelning S-dagen igår och flög hem med oss idag. Vi drar igång med sommarbingolotto första söndagen i juli. Det blir kul. Jag har tur som har två så oerhört snälla, trevliga, lättsamma och prestigelösa programledarepartners. Skriver hon i inlägget.